Og vi bor her kommer nu har vi Petrine Berg som har kallat allt sitt liv över arbetet innan för motorheimen. Petrina, kvad är det som gör att stjärnan tror jag går och går hon har varit så väl omtyckt både här och i Brettlande och Japan och USA alla ställen. Ja, jag kan börja med att säga jag är själv både ta lucka och ta öppna tröskna. Det är flera ting som jag skickar allt annat vid vilket jag stretch någon till er till att Gorun har mäknat att hitta ett gammalt mönster fram. Då ska jag säga sätta årstal av, men hon har så klara att skapta den här tröttet vid mönster och uppsätta den här stjötten. Och det som hon kanske särskilt och lagt sig efter, hvis man huxar om att det är en chipströtta, så har hon givet ett ultrafeminint sny. Och att hon är blickfang till Eron, till Vitogor, och så känner hela götene i följan. Men det som är ordentligt stått till det är att utlänningar har inte lyckats så väl mot henne, så hon är sera populär. Men det är alltså, det är snyje till att hon är visst fröjlig, både i materialet och i produktion. Det är London, följer Danmark, Brettland, Ångland, Japan, USA. Rådgen är annars otroliga imisk. Och just nu är det London, det är ju flera hemspärster. Vad är det då er som gör att öll vill ha honom? Ja, alltså. Det är jätte inte värre att Helena Christensen ständer av Soho och viftar ena köttensröcker från Gorn och Gorn. Det är att känt folk för ojen, ett lag, det kan vara vitel att sölan för Hasteltops. Något annat är det att det här marsna för sig, det här var sett följa i vursliga av världskorset via strötterna. Och det är att Sofie Grapel och Spalt i förbrytelsen och igen är helt det största värre. Och nu att BBC och Chap Center röjna från Danmarks Radio och att det totalt exploderar här i England. Det är fantastiskt, det är verkligen stort, och jag börjar vara stolt av våra föringar och att det var så donaliga snittjövar. Du har sett nu röjna som är bröstkärna. Här var Sofie i en rejare trådje som är som är från Gorn och Gorn, men hon blev inte lika så väl omtökt. Hvor blev hon inte? Ja, för det första så må man säga till att hon har en lit som kanske inte går att lika väl till alla liter som 17-trådjena gör. Och det är helt inte något så speciellt vid snyen. Alltså hon var anslätt, hon har lika också minster i. Men så är det alltså ägstna, jag har alltid Gorun Lutvuk som är snyggjövan i Gorun och Gorun. Hon har uttalat sig i en affär att Danmarks Radio har haft en finger i spelen och vi har sagt tröttjena. Och att det var inte akkurat det som Gorun attlar att hon skulle vara. Så det är sjövande i ägstna nog vad säga. Att det inte var helt henne av värsk. Men tröjan är ju rättligen enfald. Hon är bunden av Gromostocken och hon är ju bara tvärlider, det är störst minster. Och Gorn och Gorn har ju nekva tröjor som faktiskt är list, som är öliga, flottar och invecklade. Skulle man inte tro att det hade varit här som slår i djöknen som folk vill ha? Det gör det faktiskt ägstna. Kanske i en synder minne månad i stjötentröjan, men det är en öliga nokvar av tröjtjöntjötan som är kära populära. Och man måste säga till att långt tar japanerna var så intresserade av Gorn och Gorun, så långt här finns det ett ordentligt spark som säger okej, det här är gott nog som man kan göra. Och man måste säga att det här var alltså några särskilda ögoner, både via snittjöva och via marsnarförs. Vad är det att säga för en snittjöva att man får ett så särmärsplagg som köttentrådjan är? Branting. Det är helt säkert att jag har brantat sig så väl nu att det är världskänt där. Så tar jag mest i Gorn och Gorn och ständer i ritchen och så har jag öljan och vad säger. Ut i vår snitter kommer fram vid och ja. Det är något kärlek bynte minster som Gorn kommer fram vid och det är att han görst och föreskotl. Det är något kärlek, det må jag säga. För några år sedan så såg vi inte som var bonde. Men senast i åren så har vi bynding och tar bonna bonde på sig att det. Hällde du att det kommer för att vara, eller kommer vi vänta att dra till attersnärer och därför att minka att det vill du bonna? Det är ganska synd att tvärsta säga om det för att vara alltid så läs, men alltså ja, jag råknar via bindningen kommer för att vara. Bär vi i Storon och Smav och Stockholm och handkörst och maskinkörst, men alltså jag har alltid det här förska råd som Tera och Mäckna funnits ordentligt igång. Det är kommer för att vara, ja. Det är alltid. Tack ska du ha, Petrina Berg. Tack så väl. Tack.